Titta här vilken utsikt jag har över Themsen där den slingrar sig fram genom London. Just bakom mig här så har vi en av världens absolut mest kända broar. Känner ni igen den? Det är Tower Bridge. För att visa hur stadigt det blir när man bygger med trianglar så kan man enkelt jämföra med kvadrater. Materialen som användes när man byggde här är väldigt intressanta också. Titta här ska ni få se. Det här är vad man brukar kalla för en levande vägg som består helt och hållet av växter. Vad tror ni det är bra för? Vad jag tänker på när jag står framför den här gigantiska byggnaden är, hur gjorde de egentligen? I tusentals år har vi människor använt någonting som kallas för enkla mekanismer. Och nu är det dags för ett uppdrag. Hur tror du att framtidens hus kommer se ut?